Ja, jag kommer från det som heter då Statens centrum för arkitektur och design. Arkitektur- och designcentrum då kallat. Vi har ju på under 50 år varit ett museum som grundades av Arkitekturmuseets vänner och Sveriges arkitekter just för att man behövde samla, bygga ett arkiv kring ritningar och modeller och annat när arkitekten ville lades ner eller när arkitekter dog och annat. Så att man bibehöll det som en del av kulturarvet, hur vi bygger gestalter och former och miljö. Sen 2009, nu tar jag en oerhört snabb historia här, 2009 så tyckte regeringen att det var dags att vidga det här området, för att bara ha ett arkitekturmuseum blev lite snävt just om man ska skapa ett intresse kring frågorna hos medborgaren, gemene man. Eftersom man som människa möts av resultatet av att arkitekter, formgivare, designers, stadsplanerare och andra har samarbetat, och som människa möts man när man går ut på stan av det resultatet utav den här samverkan. Och den kan ju då bli lite hur som beroende på den kvaliteten som uppnås i det mötet. Men för att få en större begriplighet kring området så vidgade man då Arkitekturmuseets uppdrag till att även hantera form- och designområdet. Så helt plötsligt då så har man då ett område som är från i stort sett från hemslöjdens tällrapinne till stadsutvecklingsfrågor att ta hänsyn till i den verksamheten. Vilket är grymt brett. Och då gäller det att koka ner det till en hanterlig massa som funkar att använda som ett utställningsmedel. Ett verktyg för att nå människan i form av utställningar och pedagogisk verksamhet. Men också, självklart, om man nu ska prata om kvaliteten i den byggda miljön och så är det oerhört viktigt att man tittar på vad är det för verktyg som styr resultatet av hur den byggda miljön upplevs hos människan. Och det är ju oerhört brett, det är ju gigantiskt. Det är ju från bärigheten i själva tegelstenen till takplattornas utformning, men det är ju självklart även sociala sammanhanget. Vad är det för slags verksamhet, inte bara husen, utan det handlar om att bygga samhälle, och då är det ju vilka verksamheter som ska fyllas med det där för att skapa en dynamik, en mångfald och allt. Så då tittade vi på Arkitektur- och designcentrum helt enkelt så här. Vilka myndigheter har idag en stark påverkan på hur det ser ut, hur det faktiskt ser ut? Och vad är det för regelverk som styr hur det faktiskt ser ut? Och vilka aspekter är det man ska egentligen tillgodose när man bygger, när man förvaltar, när man tänker staden. Och det är ju från, precis som jag sa, från de enskilda produkterna, tjänsterna, de här funktionerna som ska finnas i en stad, till den fysiska byggnaden, huset, oavsett om det är en simhall eller ett parkeringshus eller ett sol. Vad det än var, eller ett modernt museum. Men vi har då i alla fall tre strategiska mål för vår verksamhet. Och det är att det första är då att inspirera och stärka kunskapen om arkitekturens och formgivningens betydelse för individen och samhällsutvecklingen. Och där är utställningsmedlet ett verktyg för att nå ut. Vi har ju det stora publika uppdraget för det här området, men vi kan ju se utställningsverksamheten som ett utav flera verktyg. Och inte en slags huvudsaklig uppgift, även om vi sitter i oerhört prominenta och vackra lokaler här ute på Skeppsholmen. Så är det också att leda processer, att skapa en dynamik, att väcka frågeställningar och annat. Och det kan man göra på många olika sätt. Vi ska också skapa förutsättningar för att branscher, forskning och utbildning inom våra verksamhetsområden ska mötas och utvecklas tillsammans. Och det låter som en självklarhet, och det är det också. Det är det vi ska göra. Vi ska ju samarbeta brett och med många, och vi ska vara både på forskning och forskning och utbildning, men även då självklart inom de andra myndigheterna som har ett uppdrag på det här området. Självklart också då andra museer, institutioner, Svensk Form, Stiftelsen Svensk Industridesign, Riksutställningar, Gotland, Region Gotland, Regionförbunden och så också. Men det sista utav de tre målen vi har, verksamhetsmålen, är kanske det mest intressanta också, men som kanske är det som syns minst i vår verksamhet. Och då menar jag inte att den inte är att det blir ett arbete på den, men det är just det som kanske inte är så publikt.
man säger. Och det är just att följa upp den förda politiken och ge förslag på åtgärder. I och med att vi fick det här vidgade uppdraget 2009 att hantera arkitektur, form och design som ett sammanhållet område, så betyder ju det att vi ska ju på något vis inom vårt hus, inom vår myndighet, se på de förslagen som kommer från olika politiska de olika departementen och de olika politikområdena för att se på kausalitet när det lämnas en proposition till exempel till riksdagen, när det kommer förslag på myndighetsutveckling eller sammanslagningar, när det gäller regelverket kring den byggda miljön eller produktionsförhållanden, EU-standarder och annat, så är det oerhört viktigt att man tittar på inte bara det snäva politikområdet som kanske har fått uppdraget att formulera en revision på något område, utan se hur påverkar det här helheten. Och då måste vi utgå från idén om det hållbara samhället till exempel utifrån ett ekologiskt, ett sociokulturellt och ett ekonomiskt perspektiv. Just för att vi är då en myndighet som har uppdraget att på något vis hantera helheten av de förslagen som ska vara. Så det betyder att vi är en slags remissinstans, vi ska vara rådgivande åt regering och riksdag, vi ska vara till de andra statliga myndigheterna som ligger under Ekonomistyrningsverket, 260 stycken. Och vi ska även ge förslag på de förändringar så att det här också håller sig dagsaktuellt, att det finns en kontemporär diskurs kring frågorna helt enkelt. Att vi har den dagsaktuella debatten att lyssna på, att förstå, analysera och utgå ifrån när vi läser förslagen. Så, och det syns ju inte så mycket, utan det är ett internt arbete som ska bedrivas. Och då tyckte regeringen också 2009 i samband med att vi fick ett vidgat uppdrag, så fick också ett antal myndigheter ett konkret riktat uppdrag att samverka kring dels hållbar stadsutveckling och hållbar samhällsutveckling, och dels hur konst, arkitektur, design kan bidra till en långsiktig och hållbar samhällsutveckling. Och det är två skilda uppdrag, men med i stort sett likadan sammansättning som gavs då från regeringskansliet. Just med tanke på det tvärdisciplinära som är i att bygga stad. Det är inte ett kulturellt betingat arbete bara, utan det är självklart att det spänner över alla de olika politiska områden. Så det är lika mycket socialdepartementet som vi har diskussioner och dialog med det här som det är med finans och näring. Såväl som självklart vår utgångspunkt som ligger inom kulturen. Men 2009 då så gavs det ett uppdrag, gavs två uppdrag. Det ena var att vi som Arkitektur- och Designcentrum ska samarbeta med Statens konstråd, Boverket och Riksantikvarieämbetet. Och det är ju då att det här är ju oerhört, de här myndigheterna var för sig utgår ifrån aspekter för sitt myndighetsutövande som är fragmenterade från helheten. Till exempel Riksantikvarieämbetet utgår ifrån, till dem ställer man frågan när man bygger en stad, hur tillvaratar vi de antikvariska aspekterna på bästa sätt? Medan man till exempel på Boverket tittar på regelverket kring hur vi bygger, kring om man ska experimentera med nya material eller annat och se så att det ligger inom ramen för vad som är beprövat, vad som är provat och så. Och när det gäller Statens konstråd så handlar det ju om den offentliga konsten i den offentliga miljön och hur man också kan stärka samarbetet där med att få in konsten i betydligt mer tidiga skeden än vad som idag sker. Det som Anna var inne på, att det blir ofta parallella projekt där konsten kommer in väldigt sent i processen och det blir ett tillägg till någonting som redan är färdigtänkt. Men jag ska inte gå in så mycket på det. Jag ska också nämna det andra projektet som var just samverkansprojektet om hållbar samhällsutveckling och stadsutveckling. Det var också då ett samarbetsprojekt mellan Arkitektur- och Designcentrum, Boverket, Riksantikvarieämbetet. Där kopplades även Formas in, som är den statliga stiftelsen över arkitekturforskning och byggnadsforskning.
Och det har pågått under 3 år och avrapporterades i våras, höstas, november. Nej, det var den, det var tidigare. I november så gjorde vi ett samverkansprojekt, och jag tänkte jag komma in på det, vi kan lika väl göra nu. Vi tänkte, hur kan man på något vis hitta de här frågeställningarna som är betydelsefulla för hur vi bygger, hur vi inte bara gestaltar, utan hur vi faktiskt formar platser och hur vi sen som individer formas av de platserna vi skapar. En slags vitruviansk idé om det här självgenererande systemet, att vi bygger miljöer som präglas som individer av de miljöer vi skapar. Och då upptäckte vi att det kanske är så att vi planerar för mycket. Det kanske är så att vi helt enkelt, det finns ingen glipa någonstans, utan att vi är rigida i hela vårt myndighetsutövande. Vi tillåter inte helt enkelt saker att spontant ske. Så under landskapsforum i november så lyfte vi frågan under en egen session kring utformningen av städer och framförallt då det urbana landskapet. Där vi helt enkelt ställde frågan, planerar vi oss till döds? Är det vad vi vill egentligen? Det blir nästan en totalitär syn på liksom hur regelverket styr tillsammans med ekonomin. I Stockholms stad till exempel så är det alltid högst betalande. Högst krona in för markanvisningarna till exempel. Men är det bäst värde för medborgarna som kommer ut av det? Det var sådana frågor vi ställde. Där vi också lyfte in ett antal projekt, bland annat Cyklopen i Högdalen som är ett medborgardrivet kulturhus, ett initiativ som började för ett antal år sedan och sen brände några ner. Och sen har de byggt upp det igen i alla fall. Det var aktuellt för invigelse här i september-oktober under förra året. Vi visar upp Kommersen i Göteborg som är en oerhört central byggnad som har blivit över i och med utvecklingen av hela det här Första Avenyn och Masthuggskajen där nere. Där engagerade människor och medborgare i lokalsamhället har byggt en loppis helt enkelt. Som har funnits nu i 10-15 år. Och där man nu inom stadsplanen i Göteborg vill ha bort det där, för det där är ju inte vad man hade planerat. Men samtidigt så är det ju kanske det huset som på något vis symboliserar och manifesterar just den idén man vill med staden och hela tiden hänvisar till. Man vill handla ekologiskt, det ska vara lokalproducerat, man vill skapa mötesplatser, man pratar om det hållbara samhället, om second hand och att inte tära mer på jordens resurser och så. Så att egentligen är ju det här huset, det borde ju egentligen lyftas upp på en piedestal för det visar som ett oerhört gott exempel på medborgardriven stadsdialog och stadsutveckling. Vi hoppas att det blir så. Och så visade vi även upp hur man arbetar med den offentliga konsten i Kiruna och den nya Kiruna som blir efter flytten. Hur skapar man konst på en plats som är så oerhört tillfällig i karaktären som Kiruna, med tanke på att den, ja, som ni vet så kommer hela den staden att flytta i och med att man har grävt gruvdriften har dränerat förutsättningarna för byggnationer ovanpå, så att hela staden är på väg att sjunka i jorden. Och därför så inom ett antal år så ska man flytta hela staden. Vilket var ett väldigt spännande seminarium just, eller session under landskapsforum just med tanke på att de här frågorna tidigare aldrig väckts och absolut inte från de här myndigheterna. Där man ofta använder planeringsverktyget och just de här regleringarna och regelverket som fundamentala för sin verksamhet. Här var det istället att vi vände på det och sa så här, behöver vi hela det här regelverket? Hur kan vi istället trigga människor att själva skapa? Hur kan vi få igång det här? Hur kan vi hantera det som spontant uppstår i städer och platser? Så det var 2 timmar bra föredrag kring det som jag kan gärna skicka ut, som ifall jag får alla mejladresser så kan jag skicka ut ett referat på det som finns. Vi kommer också kalla till ett nytt möte med de här samverkansmyndigheterna här under våren och fortsätta den diskussionen. Vi tror att vi är någonting på spåren. Och vad jag vill avsluta med att säga kring detta, det har ju att göra med att var och en så är vi myndigheter alldeles för svaga och för på något vis inriktade på specifika aspekter utav samhällsutvecklingen.
Men tillsammans så har vi en förmåga att på något vis skapa de kvaliteterna som vi pratar om hela tiden. Men man kan inte bara utgå från ett perspektiv. Så därför är det ju oundvikligt om man ska ha en, om man ska kunna få igång en bra kvalitet, en bra diskussion kring, kring frågor, då är det att göra det utåtriktat, öppenhjärtligt, ärligt och i samverkan med andra myndigheter och i dialog med alla medborgare som finns och besöker och kommer till Sverige. Så är det. Så jag hoppas att ni fortsätter med våra miljösamarbeten. Ja, det hoppas verkligen jag också. Och där kan man ju bara nämna att samarbetsprojektet är ju en otroligt bra start. Om vi jämför med Storbritannien till exempel, så har man ju i Skottland till exempel dialogprocess inskriven som obligatoriskt. Och nu kommer England förmodligen komma efter, där man söker verkligen den här dialogen med medborgarna på ett ganska strukturerat sätt. Jag kan säga så här också, att det är inte helt enkelt att samarbeta heller, för att man kan ju se, så vad är en generaldirektör för ett statligt verks huvudsakliga uppdrag, det är ju att nagelskåda egentligen, vad är vårt huvudsakliga uppdrag? Hur ser vårt regleringsbrev ut? Vad är det för mandat vi har? Vad är det vi ska göra egentligen? Och där står i stort sett aldrig, det står kanske i sekundära mål eller under instruktion eller annat att man ska samarbeta med andra myndigheter. Det står något luddigt ofta. Medan vi har då inom museet, där står det helt klart och tydligt. Vi ska samarbeta, det är ett skallkrav. Vi ska samarbeta med andra myndigheter och institutioner. Men det gör också det att det är, ofta så är det, ska jag säga, det går ner på personnivå, hur mycket man kan få ut av det. Nu har vi till slut hittat en oerhört spännande sammansättning av tjänstemän på de här myndigheterna. Där vi har fått igång ett oerhört bra samtal också. Där vi har kontinuerliga möten och arbetar fram. Men det där förändras ju hela tiden i och med att det kommer in nya personer i systemet. Och där finns det ofta en agenda att nej, vi ska absolut inte samarbeta. Vi ska bara göra det som precis står i vårt regleringsbrev. Så oavsett om man kan påvisa då de positiva effekterna av samverkan, så är det, står det inte uttryckligen i ett regleringsbrev tyvärr, så då är det min erfarenhet utav de senaste dagarnas mejlkorrespondens med en myndighet att de hoppar av, tyvärr. De ser inte att det här är viktigt för dem. Eller det gör de, men eftersom det inte står, då skiter de inte. Tyvärr. Så att jag var utav den tron tidigare att man inte skulle behöva ha att regeringen ska behöva peka med hela handen och liksom förklara hela samarbetets betydelse och vad samarbete ska resultera i. Eftersom det blir, jag menar, det är en ganska iterativ process. Vi vet inte riktigt vad det kommer resultera i, men vägen dit är oerhört viktig för demokratin, för de här myndigheternas förmågor. Men nu så märker jag då att det är nog regleringsbrev som behövs. Vi behöver få regeringen helt enkelt att formulera och statuera vägen i formaliserade mallar egentligen för hur det ska vara. För att annars kommer det att falla, för det, en kedja är bara så stark som den svagaste länken, och vi har ett par svaga länkar i myndighetssverige tyvärr. Mm. Men då kan man ju också säga att det kanske inte är bara via myndigheterna, utan att man skapar en möjlighet till experimenten också. Att man har den här möjligheten att mötas på en arena som är neutral. Det kan ju också vara en möjlighet. Vi tar med den tanken. Nu har vi nästa. Göran reser sig upp. Mm. Vi ska ta en snabb. Medan Stella kopplar in sig här. För det är du nästa gång.